Jag kommer att tala om Gigaspaces och MongoDB och varför vi på Avanza har valt dessa tekniker. För 4-5 år sedan hade Avanza en traditionell lagerbaserad arkitektur som i princip såg ut så här. Vi hade ett antal webbservrar som tog emot requests från våra användare. Vi hade ett applikationslager med ett antal tjänster. Ett meddelandelager som tjänsterna använde för att kommunicera mellan varandra. Och en databas som tjänsterna läste och skrev data ifrån. En sån här typ av arkitektur har ett antal svagheter vad gäller prestanda och tillgänglighet. Till att börja med, webblagret går ganska lätt att skala ut genom att lägga till flera stycken instanser. Däremot i applikationslagret blir det lite svårare. Där har man oftast unika tjänster med ett tillstånd som är svårt att duplicera. Meddelandelagret finns det varianter på att skala ut. Men det leder oftast till latens på grund av nätverkstrafik när man lägger till flera stycken noder. Men den riktiga boven i det här dramat är databasen med långsam diskaccess och ett central punkt som alla tjänster läser och skriver data ifrån. Att skala ut databasen är svårt och ofta väldigt kostsamt. Det Avanza gjorde för att hantera det här i vår gamla plattform var att bygga en cachningsmekanism där vi i princip cachade allting uppe i webblagret. Dessutom såg vi till att alltid ha den senaste hårdvaran med den bästa prestandan. Trots det här så såg vi en tydlig övre gräns för vad vårt system kunde klara av. Dessutom så hade vi ingen bra mekanism för failover-lösning. Havererade en tjänst så kom inte den tillbaka förrän någon på driften startade upp den på en annan maskin. Skulle databasen ha havererat så hade det varit godnatt. Eller åtminstone en väldigt lång natt för killarna på driften. Så vad fanns det då för tekniker att lösa det här? Det vi hittade var Gigaspaces. Gigaspaces är en applikationsplattform med stöd för datalagring, meddelandehantering och exekvering. Låt mig visa dess grundprinciper så ska jag förklara varför Gigaspaces löser de här problemen som vi hade i vår gamla arkitektur. Till att börja med så partitionerar vi upp vårt data som vi har i databasen och lyfter upp det i RAM-minnet på ett flertal maskiner. Genom att lyfta upp datat i RAM-minnet så undviker vi helt och hållet diskaccess och vi får också flera stycken enheter som hjälper till med dataaccessen. Vi har fortfarande kvar en databas, men vi skriver bara ner data ner till databasen asynkront. På så sätt påverkar vi inte svarstiderna ut mot resten av systemet. Dessutom har databasen inte heller någon central roll i den här plattformen. Vi har längre inte samma prestandakrav som på den tidigare databasen. Vi har valt att köra MongoDB som databas. Det är en NoSQL-databas och den är väldigt trevlig därför att det är väldigt enkelt. Det är helt trivialt att persistera de Java-objekten som vi har i RAM-minnet, att persistera ner dem i databasen som JSON-strängar. Vi behöver inte hålla på med några
komplicerad GPA-mappning, Hibernate eller vad det nu skulle kunna vara. Dessutom har MongoDB väldigt trevlig prestanda och relativt sett så är det förknippat med låga kostnader. Tillsammans med det partitionerade datat lyfter vi också in meddelandehanteringen. På så sätt minimerar vi latensen på grund av nätverkstrafik. Dessutom så har vi inte längre kvar någon central enhet som hanterar meddelanden. Till datat och meddelandehanteringen lyfter vi även upp affärslogiken. Med det så kan vi då processa vårt data parallellt utan diskaccess och utan centrala enheter. Men hur är det då med tillgängligheten? Vad händer om en instans försvinner här nu då? Det är trots allt data som ligger i RAM-minnet i en process. Vad händer om den processen dör? Då kan vi inte komma åt det datat längre. Gigaspaces löser det genom en replikeringsmekanism där man har instanser som agerar som backup. Data som skrivs in till den primära instansen replikeras direkt över till backupen. Skulle den primära instansen haverera av någon anledning så tar backupinstansen över helt automatiskt direkt. Med Gigaspaces kan vi sedan skala ut hela plattformen genom att lägga till mer hårdvara och kan på så sätt processa vårt data ännu mer parallellt. Vi har inte någon central enhet i den här plattformen som blir en flaskhals. Dessutom har vi en failover-mekanism som är blixtsnabb. Hur använder då Avanza Gigaspaces? Alla våra tjänster bakom vår nya sajt är helt omskrivna från scratch och kör enbart Gigaspaces. Det här innebär att vi har inga begränsningar för hur många användare vi kan ha på vår nya sajt. Det var allt för mig, men jag tar gärna lite frågor vad gällande de här teknikerna. Har vi några frågor till Roger? Okej, då skjuter jag in en som jag hörde här utanför tidigare. Det var någon som frågade om hur är Gigaspace att jobba med? Och då antar jag att man syftar på för utvecklare. Det är ganska trevligt faktiskt. Ur en utvecklares perspektiv så är det ganska lätt att komma igång med Gigaspaces därför att du har väldigt enkel integration i Eclipse till exempel om du kör den utvecklingsplattformen eller vilken annan som helst. Där du kan starta upp en Gigaspace-instans programmatiskt, köra dina integrationstester, vad du nu vill göra. Du kan även använda det i dina enhetstester. De applikationerna som du deployar på Gigaspaces är Spring-applikationer som vi använder på Avanza. Vi tycker är väldigt trevligt. Gigaspaces är i sig en Java-applikation. Så att det finns alla debuggmöjligheter man vill kunna göra där. Så att ur ett utvecklarsperspektiv så funkar det väldigt bra. Det är en väldigt trevlig programmeringsmodell också. All right. Tack Roger. Har vi någon fråga till Roger? Ja, här har vi en. Frågan var partitioneringen. Hur gör vi den? Partitioneringen är en liten utmaning varje gång. Ibland så är det väldigt enkelt, ibland lite svårare. Det beror helt och hållet på vad du har för typ av applikation. I vårt fall med till exempel där vi har våran trading, själva tradingplattformen, så partitionerar vi på kontonivå. Därför att du lägger oftast orden på kontot och så då routar du på rätt partition på en gång.
Samma sak om du ska liksom hämta upp ett konto och visa en kontoöversikt. Då är det alltid på konto-idet som du routar och går till rätt partition. All right. Har vi någon fråga? Där har vi en till, ja. Gigaspaces är framförallt en... Du kanske ska... Ja, repetera frågan du. Är Gigaspaces en RAM-minnesapplikation? Yes. Datat i Gigaspaces lagras alltid i RAM-minnet. Det är primärt där datat är. Men sen finns det ju även då, som ni såg i presentationen, att det finns en bakomliggande databas där data skrivs ner asynkront. Men det datat används bara om du ska starta om hela ditt system. Så att du måste populera RAM-minnet en gång till. Men annars är allt data alltid i RAM-minnet. Aldrig disk. Disk är långsamt. Okej. Okay. Tack så mycket, Roger. Vi har möjlighet att ställa fler frågor till Roger. Ja, och förlåt, en till. Hur mycket data handlar om det här? Vi har ungefär 100 maskiner och vi har ungefär 10 terabyte RAM. Okej. Okay. Tack så mycket, Roger. Tack, Kalla.